En meningsfull fritid är en viktig del av oasens verksamhet. Här finns ett stall med hästar och en crossbana. Dessa aktiviteter har visat sig vara bra delar i behandlingsarbetet. En typisk ridare på oasen, då väljer barnet själv ridning på sin fritidsaktivitet. Och sedan därefter så får de komma ut i stallet och göra ordning hästen. Genom att ta ansvar för hästen så ökar det klientens självkänsla. Och det viktigaste av allt är att man har roligt tillsammans med hästen. En typisk crossdag här på oasen brukar vara så att man kommer ner på eftermiddagen efter skolan. Man har fikat och haft en lugn stund. Jag välkomnar dem och de sätter på sig utrustningen, leder ner crosscyklarna hit. Man ser ju framförallt glädjen i ögonen på dem att få köra cross ett par timmar. Det är obetalbart. De växer självförtroende och de längtar genast till nästa gång och det är underbart att se. Välkommen till ett HVB-hem med alla resurser samlade under samma tak.